Hej vänner, välkommen till denna video. Hoppas alla har det bra. Skulle behövt raka mig snart, säger jag. Nej, men som sagt, jag tänkte göra en liten video så här ute i naturen. Nej, jag ska inte prata som en fjortis nu. Samhället har ni inte mot det hållet, utan det andra hållet. Men så här kan ni få se. Förstå, där är gången runt Nybban. Och där uppe är samhälle någonstans. Och nu kommer det någon marscha där. Nej, men som sagt då. Det var ju så länge sedan jag gjorde en video nu. Då tänkte jag göra en liten video för... kanske inte blir någon i helgen för på grund av att det är midsommar. Men midsommar imorgon. Så hoppas att alla kommer ha en bra midsommar. Så tänkte jag bara göra den här videon, sen tänkte jag ta ett litet break, eller en paus på svenska. Med att göra filmer, för jag vet inte vad jag ska göra för filmer. Jag är helt tom på idéer alltså. Nej, men som sagt var, det var bara det jag ville säga. Och ni som inte vet vart jag är, så ska ni få se hur det ser ut, men jag gick inte. Men vad fan? Jag trodde jag kunde byta kameravinkel, men det kunde jag inte tydligen. Jag kan göra så här. Här har ni Nybokärn. Jajamän. Och där har ni spridaren vid Laponiakåtan. Jajamän. Som sagt var. Imorgon, midsommar. Vad ska ni göra då? Hoppas att alla har bra väder och får det riktigt bra med mat och sånt är gott. För jag ska grilla med min släkt, mamma och brorsan. Kommer bli riktigt nice. Jag ger med. Ja, här blir skitbra. Jag hör några vi bryggan där borta. Kanske det är någon brudar. Vi vet man aldrig. Nej, här är väl någon folk säkert. Nej, men som sagt var. Ni har ju aldrig vloggat vid det här stället, tror jag. Den här mycket ohyra här. Ohyra är lika med mygg. Som sagt. Nej, som sagt var, nu vet ni det. Så ses vi nästa gång då jag kommer på vad jag ska filma. Eller göra för vlogg. För jag har haft några på lager förut, men jag kommer inte ihåg vad fan det var för videos jag hade gjort eller skulle göra. Nej, men som sagt var, vad fan. Prenumerera inte på mig, gör gärna det. Tryck på den där ringklockan som är någonstans. Så får ni notiser när jag går live. Eller lägger upp en video. Så syns vi. Sen, mina vänner. Jajamän. Tummen upp för mer videos. Yeah.